Då måste jag tyvärr avbryta. För nu har vi nästa talare. Och det är Åsa. Och hon kommer att prata om ett samiskt perspektiv på klimatfrågans utmaningar. Så jag ger ordet till dig, Åsa. Ologihto, Bores Pohkaide, Nosomalapleekit, Unamalle Åsa Larsson Blind. Hej allihopa, jättekul att vara här och få prata med er idag. Då ska vi se, nu ska jag dubbeljobba här, nu får vi se hur det ska gå. Se. Och jag tror att vi börjar där. Ja, samerna som jag representerar är ett... Lite närmare micken. Jag ska försöka att inte behöva hålla den samtidigt. Så nu ska vi se. Så kanske. Blev det bättre så? Ja, tack så mycket. Samerna, vi är ett urfolk i Sverige. Och vi är inskrivna som ett folk i Sveriges grundlag. Och det innebär att samerna... Nej, jag får nog hålla den här. Jag känner hur den börjar. Så mycket för effektivisering. Det innebär att samerna som folk, som andra folk i världen, har rätt till självbestämmande. Och vi har en rätt att utöva vår kultur. Där också renskötsel ingår, som jag kommer att prata lite mer om. Och vad ett samiskt självbestämmande i Sverige innebär, det har vi faktiskt inget bra svar på ännu. Men i och med att vi är två folk, det svenska folket och det samiska folket som lever på samma område, sida vid sida, så bör det handla om medbestämmande. Vi måste hitta sätt att bestämma tillsammans så att också det samiska folket kan få ett inflytande och ett medbestämmande i frågor som är särskilt viktiga för oss på de områden som är traditionellt samiska områden. Och samerna, vi är det enda erkända urfolket inom EU. Och ni har säkert hört om FNs deklaration för urfolks rättigheter, där det också väldigt tydligt skrivs ut vilka rättigheter urfolk världen över har. Här ser ni det samiska traditionella området, Sápmi. Och som ni ser så är det ett område som spänner över 4 länder. Norge, Sverige, Finland och också Kolahalvön på rysk sida. Och det innebär att vi är ett folk men i 4 länder. Och det här ställer ju till en del svårigheter förstås. Och nu ska vi prata om svensk sida och Sápmi i Sverige. Så jag börjar där. Och om ni ser, det här är det område som traditionellt används för samiska näringar och renskötsel i Sverige. Och som ni ser så täcker det nästan 50% av Sverige. Och rätten till den här marken är baserad på att vi historiskt har brukat de här markerna. Och om man då tänker tillbaka på vad som sades tidigare om det här obrukade, vad som Anders nämnde här tidigare. Att vi har så stora områden, att naturen är så stor. Så kan ni också se på den här bilden att hela det här området är uppdelat i mindre avgränsade områden. Det är ett lapptäcke. Så det är inga obrukade områden i den här delen av Sverige. Och de här olika områdena, vi kan gå tillbaka till den bilden och titta. Så är det vad vi kallar för samebyar. Och en sameby, det är väldigt missvisande namnet, inte en fysisk by, utan det är de här geografiska områdena. Och det är så som renskötseln är organiserad. Och det är baserat på ett samiskt traditionellt sätt att bruka markerna. Och det innebär att de renskötande familjer som är medlemmar i de samebyarna kan beta sina renar inom det avgränsade området. Så det är ett lapptäcke av organiserad renskötsel i väldigt stor del av Sverige. Och renskötseln, det är en av grundstenarna. Vi har också andra samiska näringar. Och renskötseln är fortfarande beroende av väder och vind för det dagliga arbetet.
Är det snöstorm är det svårt att vara ute. Så att vi känner också av förändringarna i klimatet i det dagliga arbetet och in på kroppen. För renskötseln är, och här kan ni se på bilden när vi flyttar med våran renjord. Renskötseln är baserad på att renarna betar fritt och att vi följer dem då mellan olika områden. Och det är baserat på att renarna kan hitta bete, naturbete. Och en renskötares huvuduppgift, det är att se till att renarna hittar tillräckligt mycket mat och skydda dem från diverse faror och se till att de får betesro. Och det förändrade klimatet, det som vi alla lever med nu, det har förändrat och förändrar hela tiden renskötande familjers vardag helt enkelt. Och det vi ser som tydliga exempel på det är de här extremvädereventen som vi nu ser hela världen över. Och i Sápmi så kan det till exempel te sig som regn på snö vintertid. Och regn på snö som sen fryser skapar ett hårt islager som gör att renarna inte kan gräva sig ner till betet under snön. Och det gör att det låser och renarna svälter om vi inte ser till att de får annan mat. Eller flyttar dem till ett annat område. Vi ser också att det är väldigt många tillfällen nu med extremt mycket snö som kommer på väldigt kort tid. Och det gör också att för mycket snö klarar heller inte renarna av att gräva igenom och beta. Vi har varierande temperaturer som gör isar väldigt osäkra att färdas på. Och det är ju en säkerhetsrisk för våra familjemedlemmar som ska vara ute och färdas på markerna. För att inte tala om väldigt torra och varma somrar. Vi ser ju på andra delar av världen när det har brunnit. Men torra och varma somrar gör att renkalvarna helt enkelt inte växer och inte klarar sig. Och fastän vi då som samer och renskötande är så extremt beroende av våra marker och lever med konsekvenserna av klimatförändringen, så har vi väldigt lite inflytande över de klimatåtgärder som sker och hur marken inom våra områden används. Och i teorin så finns det möjlighet till inspel. Vi kan lämna yttranden, vi kan gå på samråd. Det finns numera också en lag om konsultation som är väldigt ny, så vi vet inte riktigt än hur det slår. Men i realiteten så är det väldigt svårt för samerna som en minoritet att få sin röst hörd och få vår rätt till de här markerna och bli beaktad på ett rättvist sätt. Och största anledningen till det är ju helt enkelt resurser. Renskötseln är små och andra samiska näringar är små familjeföretag som inte har någon möjlighet att mäta sig med de stora bolagen som nu investerar i de samiska områdena med miljardsatsningar i så kallade klimatåtgärder. Så renskötande familjer, vi tvingas hantera konsekvenser av klimatåtgärder som påverkar våra möjligheter att bruka våra områden. Och de här klimatåtgärderna, de beslutas oftast i forum där det inte finns samiskt inflytande. Och konsekvenserna kan ju bli till exempel att inte alla i familjen kan fortsätta med renskötsel, markerna krymper. Och när färre kan arbeta med renskötsel så går det också både traditionell urfolkskunskap och språk och annan kunskapsöverföring, det går förlorat. Och det är ju värden som är svårt att kompensera för. På bilden här så ser ni min dotter som håller på att lära sig märka en renkalv, och det är min far som står böjd över. Och det är den här typen av kunskapsöverföring som bara sker när man är med, där man får utöva den kultur och den näring som vi bedriver och det sätt vi lever. Så om vi tittar på vad man ganska förenklat kan säga en samisk natursyn, så tycker jag att den visas ganska tydligt med den här bilden. Att centralt i den samiska natursynen så ser vi att vi är en del av naturen. Vi står inte över den,
utan vi är en del av naturen. Och vi anser inte att människan har en rätt att kontrollera, förstöra eller styra naturen. Utan vi måste också anpassa oss och vi måste också respektera naturens gränser. Och vi har lånat marken av våra barn. Det är ett sånt här uttryck som ofta sägs i samiska sammanhang och som uttrycker det här ganska väl. Det innebär att vi har rätt att bruka marken, vattnet och andra resurser. Men vi måste göra det på ett ansvarsfullt sätt så att vi inte förstör möjligheten för kommande generationer att använda samma marker för sin överlevnad. Men det innebär också att vi inte äger marken och resurserna i den bemärkelsen som vi ibland pratar om. Utan vi har det till låns under den tid vi är här. Och det innefattar den här ömsesidigheten. Att vi får livnära oss på resurserna och markerna. Men i gengäld så måste vi också ta hand om dem och skydda dem för kommande generationer. Markerna valde oss. Det är också en sån här fras som man använder i samiskt sammanhang. Och det uttrycktes av en känd samisk poet och författare, Aillohas. Och den uttrycker det här ömsesidigheten. Att vi ser att vi har det här ansvaret för att vi finns här och vi har marker att ta hand om. Och det innebär att vad vi behöver göra i den här läget vi står i klimatkris, det är att skydda de här naturliga ekosystemen. Och i dagens läge när krisen har gått så pass långt så handlar det också om att hitta sätt att restaurera det som en gång har förstörts. För nu har vi ju med den moderna tekniken och forskningen också medel och möjligheter att göra det. Och det måste vi ta tillvara på. Och för att visa också på hur det ser ut där ute så är det här en sameby av 52. Den här bilden har jag fått låna från Gabna sameby. Och ni ser här i mitten, här är Kiruna. Det här är Kiruna stad. Och den här gränsen, det är inom den gränsen som renskötande familjer i det här området har rätt att vara. Och alla de här, det som är märkt, det är olika störningar. Det är gruvor, det är vägar, det är transporter, det är järnväg. Och då ser man att det är väldigt mycket som ska rymmas på de här markerna. Så den här obrukade naturen som vi ofta pratar om och fortfarande kan ha en bild av finns i Norrland. Det ser ut så här. Och då kommer jag tillbaka till det jag sa från början. Det handlar om medbestämmande, medinflytande om hur våra marker ska brukas. Så att det också gör det möjligt för samerna att fortsätta med sina traditionella levnadssätt och renskötsel. Och det visar också på att handlingsutrymmet för nya etableringar är väldigt litet. Så det vi gör framöver handlar om det vi vill göra. Kanske vi också måste prata om vad kan vi då inte fortsätta göra? Eller vad är det vi kommer att måste välja? Det finns inte plats för allt. Och där så frågor som också finns i det häfte som ni har fått ut, det är de här. Vad är egentligen kriterierna för hållbarhet? Vad är egentligen en grön och hållbar omställning? Kan det vara grönt och hållbart om man i processerna fram till bryter mot grundläggande mänskliga rättigheter eller förstör naturliga ekosystem? Om man ödelägger biologisk mångfald? Kan det vara grönt då? Är det hållbart? Och verksamheter som bryter icke förnybara resurser, kan man presentera det som hållbart? Till exempel hållbar gruvdrift. Och det här är ju intressanta grundläggande frågeställningar när man pratar om vad ska vi göra härnäst? Och som inte är lätt, naturligtvis. Men det handlar också om hur kan vi återställa? Vi har till exempel storskaligt skogsbruk som vi nu vet kanske inte var så bra gjort för flera decennier sedan. Kan vi återställa? Kan vi restaurera?
så att vi kan ta marker i bruk igen. Jag tror att jag helt enkelt lämnar er med de väldigt utmanande frågeställningarna. Och Logito, tack för att jag fick. Tack.